Är börsen övervärderad? Det är en sån fråga som man ställer sig lite kontinuerligt och eh, kanske kan vi få ett svar om vi blickar till Buffett-indikatorn. Så det ska vi göra i det här klippet. Warren Buffett, det är ju en, eh, ett känt namn inom investeringskretsar. Han driver ju det här eh, investmentbolaget Berkshire Hathaway, har gjort det i eh, År, årtal och årtal under en lång, lång tid med ett gott, gott resultat. Och det är därför då många blickar till honom som är förebild när det kommer till investeringar. Och det finns en indikator som han säger att han använder väldigt mycket för att just avgöra huruvida börsen är övervärderad eller inte. Jag tror till och med att han har ibland benämnt det som the single most important indicator for stock market valuation. Och det, här, det handlar helt enkelt om att ta det totala börsvärdet i ett land delat med BNP för det landet. Så att Man skulle lite kunna se det som ett P E-talet är ju välbekant. Du försöker kolla vad är värdet på den här aktien. Vad betalar jag för årets vinst? Det blir inte riktigt samma sak men Principen bakom är ändå ganska liknande. Så du tar hela börsvärdet för, sig svenska börsen och sen så tar du och delar det på BNP-siffran i Sverige. Så hela börsvärdet är ungefär 7000 miljarder och BNP i Sverige är ungefär 4500 miljarder. Så om vi då tar ut den här buffett på svenska börsen tillbaka till 1999. Så jag har hämtat den här då datan från Svenska Statistiska Centralbyrån. Där har jag börsvärdet på alla noterade tillgångar och jag har även BNP för hela landet. Så delar man på dem, tar gånger 100, så får vi ju ett värde då. Om nu börsvärdet är säg 1000 miljarder och BNP är 1000 miljarder, ja men då blir Buffett-indikatorn 100. Och, och Det skulle man ju kunna betrakta som något form av neutral läge. Är det under 100, ja, då är ju uppenbarligen börsvärdet mindre än BNP. -t. Då skulle ju det kunna vara liknande som ett lågt P-tal, alltså att priset är ganska lågt i förhållande till vinsten. Är det väldigt högt, alltså att börsvärdet har gått upp väldigt mycket tag utan att egentligen BNP siffrorna har hängt med, ja, då blir det ju naturligt övervärderat. Tesen är väl lite då att det ska väl röra sig tillbaka till det fundamentala värdet. Och BNP får i det här sammanhanget då representera lite det fundamentala värdet. Sen har jag dragit ut här genomsnittssiffran, 100. De här har jag hittat eh, en del som hävdar kring 80 är det köpvärt och 100 är det någonstans neutralt och 140 är extremt dyrt. Man får inte ta det för en given sanning. Eh, jag har dragit ut medelvärdet som har legat då tillbaka till 99 på 118. Det kan väl vara bra att ha som något form av neutral läge. kanske. Och Den här indikatorn är inte helt optimal för att just säga Okej, okay, nu befinner vi oss på ungefär 130. Den är överköpt. Sälj allt. Det måste inte nödvändigtvis vara så. För övrigt också, Det här är fram till årsskiftet. Och nu har det ju hänt en del sen dess. Börsvärdet har ju gått upp, men BNP har ju inte gått upp riktigt lika snabbt. Så att man kan ju tänka sig att den är lite högre idag då. Så bara för att den är hög behöver ju inte nödvändigtvis betyda toksälj. Ligga utanför börsen. Utan man ska snarare se det lite som vart ifrån kommer den? Är vi ifrån höga nivåer och på väg ner? Ja, men då börjar ju någonstans börsen korrigera sig. Då kan det vara läge att vara lite orolig. Åtminstone så har den ju fungerat ganska väl historiskt. Vi hade här kring 2010, det började vända ner inför eurokrisen som kom här sen 2011. Vi hade också dessförinnan finanskrisen och vi hade ju även här äh, urtoppningen i slutet 90-tal i och med IT-bubblan. Så att, äh, Den är inte äh, liksom äh, äh, heligt nyckeltal för att få en hård köp eller sälj. Utan snarare är det ju en bra indikator för att med sig okay, hur mycket är börsvärdet i förhållande till landets BNP? För börsvärdet är ju pris per aktie gånger antal aktier. Så om nu priset går upp på aktierna, ja, då blir ju börsvärdet högre utan att kanske någonting fundamentalt nytt har hänt. Sen en kritik mot det här indikatorn är just att ja, men okay, BNP allt som bidrar till BNP är ju inte nödvändigtvis noterade bolag. Det finns ju många företag i Sverige som är onoterade, mindre företag bara, som också bidrar mycket till BNP. Och alla storföretag är inte heller börsnoterade. Privatägda och så vidare. Men det är ändå ett nyckeltal som ger en viss fingervisning och den är ganska enkel att ta fram. Och som sagt, har man bara koll på relationerna, vart kommer vi ifrån? Så ger den ändå en viss uppfattning om huruvida börsen är någorlunda övervärderad eller undervärderad. Jag tänkte att Vi ska avslutningsvis också kika lite på buffertindikatorn i världen. Jag lyckades faktiskt hitta från The World Bank där man har tagit ut det globala börsvärdet och det globala BNP-siffran och gjort egentligen samma eh, mätning. Då. Den har varit kanske lite enklare, eh, åtminstone här de senaste 20 åren. de har inte haft lika höga extremvärden. Eh, nu för det blir ju hela världen vi tar och eh, sammansluter med. Men den är ändå någorlunda bra för att fånga upp huruvida det är eh, övervärderat eller undervärderat. Sen är det som alltid en av många indikatorer man kan ta med och ha som behjälplighet i sin portfölj. Och eh, det är väl det jag egentligen vill skicka med dig. Hur använder du Buffett-indikatorn? Använder du den och Vad är dina tankar och idéer? Vi kan ju fortsätta diskussionerna i kommentarsfältet. Jag säger tack för mig, och så ses vi framöver.